من باب السلام بوريا فورلسن دو في هور ان فورلسن سبحان الله ان كون سم مونغ اوف اس شاند اور دن يا ديس ياسي سم اسكا فورلسن ان في سكونديا فدن كوني الهيتا نيجاشي يا اد فور نستا سيتون اندرا اور برادرز سو امونغ اوف فانكشن اوف افريكا هو ليك بروبلم كريك انستابيليتي mani do dia yasin samiska yora bona set an africa then some can be the fisi so yo welcome na to yasin at yora sin for lesson jag hoppas att vi kan se bilden jag vet inte antingen kommer ni så nära eller det fanns mycket plats där också. Visst plats är också riktigt. Så det blir lite först vill jag tacka Kaffe Pan Afrika eller Afrosvenskarna för den här möjligheten att vara här och föreläsa. Jag har varit tidigare här och lyssnat på några föreläsningar. Så det är kul att komma igen och träffa Ser ni alla? Mitt namn är Yasin Ahmed och är ordförande för nätverket Fred på Afrikas zon. Den här organisationen har bildats för 6-7 år sedan och många av de här medlemmarna också finns här. Men idag vill vi kort berätta om nätverket och sen också komma tillbaka till själva ämnet Afrikas zons fredshistoria. Och därmed så vill jag säga salam alaikum, fred vare med er, med fredshälsning. Jag jobbar också här på Census, det är ett studieförbund. Det blir som Ibn Rushd och andra ABF. Jag jobbar där som folkbildare och verksamhetsutvecklare. Driver olika projekt. Och där brukar vi säga, vi har en slogan som säger möten förändrar människor och människor förändrar världen. Och jag tror på det. Det är viktigt med mänskligt möte. Tillbaka till nätverket. Nätverket för fred på Afrikas zon. Vi har formulerat den här visionen. Vi vill se ett nytt Afrika som fredligt och demokratiskt. Den här visionen är väldigt, jag ska säga, fint. Och vi tycker att verkligen. Men när ska det uppnå det? När ska det bli verkligt? Det vet man inte. Men jag tror att man måste ha vision. Det som saknas många afrikanska länder eller andra länder också. Att man vet inte, liksom, man har inte långsiktig vision. Vi vill ha, vi vill uppnå. Precis som ni hade för 2 veckor sedan så hade ni om Martin Luther King. Han sa, I have a dream. Och tack vare hans dröm så jag tror att det har starkt förstärkt många svarta amerikaner, även andra vita amerikaner, att tro på en annan värld. Även om det finns så mycket i Amerika eller västvärlden som behöver förbättras. Men till stor del så han har lyckats att president Obama har kommit ner i USA. Det är en del av hans dröm. Men jag tror inte heller det är ett slutmål för Martin Luther Kings dröm. I have a dream that one day will all people will equal. Så det är inte bara, men det är en del av utvecklingsfasen tyvärr. Jag tror också på samma sätt vi måste drömma. Vi vill se en annan. Om det är vår generation eller om det är våra barn som ska uppleva det, det vet vi inte. Men det är viktigt att
föreställa sig en ny värld. Det är precis också som Astrid Lindgren säger, att någon gång det här med fantasi. Hon säger att allt stort som skedde i världen skedde först i någons människans fantasi. Jag tror det finns ingen starkare fantasi att se en annan värld. Att bli inte liksom bara bunden till dagens problem och se bara dagens utmaningar. I Sverige så finns det cirka 100 000 svenskar med rötter på Afrikas horn. Det största är somalier, cirka ungefär 50 000. Sen kommer eritreaner, kommer etiopier och sen kommer sudaneser. Och Sudan också uppdelat till nord, alltså Sudan och Sydsudan. Men vi har också djibutier som är också det minsta antalet. Men totalt, det är ganska stort, eller hur? 100 000. Visste ni det? Det är siffran. Och det här behöver inte fråga polisen om det finns register på oss. Och så det finns en, man har frågat liksom central statistikbyrån som är ungefär det, cirka, det är inte liksom 100%. Okej, vad är det vi gör? Jag vill bara gå snabbt på presentationen, nätverket, sen kan vi gå på själva huvudämnet. Vi arrangerar seminarier, föreläsningar om fred, demokrati och MR, mänskliga rättigheter, på Afrikas horn. Vi bevakar också Sveriges och EUs politik gentemot Afrikas horn. Skriver rapporter, blogginlägg och debattartiklar. Senaste debattartiklar vi har skrivit på i förra året i MR-dagen. Vi hade ett seminarium om kvinnornas roll på Afrikas horn. Så vi lyckades skriva en debattartikel på Göteborgs Posten på deras webbaserad tidning. Vi också deltar i demokrati och människors rättsprojekt tillsammans med samarbetsorganisationer på Afrikas horn. Vi har gjort en förstudie i Sudan, hur många svenskar med rötter på sudansk bakgrund som återvänder till Sudan och undersöker möjligheten att investera eller återvändning av sudaneser från Sverige. Den här rapporten finns på vår hemsida, studien. Det är Seif Omar som har gjort. En av våra missioner också att främja de demokratiska värden på Afrikas horn och stärka banden mellan folken i regionen socialt, kulturellt och ekonomiskt. De här länderna som utgör ungefär cirka 140 miljoner människor, de har väldigt gemensamt, både kulturellt och socialt, eller de har gemensamma intressen. Och jag tror det är viktigt också det här med public diplomacy, alltså det är viktigt med folkliga diplomati eller fred, inte bara att våra regeringar ska komma överens, och man brukar säga att regeringen går och kommer, men det viktigaste var folkets intresse, vad folket vill. Folkets intresse är, lever längre, är större än vissa regeringens intresse. Det här är också, jag tror, viktigt med Norden, FNs utbyte. Alltså hur kan vi lära oss av varandra, den nordiska modellen. Vi lever i Sverige och Sverige är en del av Norden. Vi såg när president Obama kom till Sverige, så han träffade inte Reinfeldt, Sveriges statsminister. Han träffade de nordiska statsministrarna också. Varför? För att det är liksom man vill liksom skicka, agera. Vi agerar också som en större enhet eller geografisk gemenskap. Där Norden är en del av Europa, men Norden också en viktig. På samma sätt, vi ska också skulle ha en sån utbyte. Vad kan vi lära oss från den nordiska modellen? Men också, vad kan Norden lära sig från Afrikas horn? Det är ömsesidigt lärande.
Och jag tror också många av våra ungdomar, när man reser till regionen på Afrikans horn, så självklart man är liksom, man bär med sig kultur och idéer och andra liksom resurser och rikedom. På samma sätt att Norden också skulle lära sig från Afrikans horn. Det här är något som vi har utvecklat, något som heter regionalt perspektiv. Och det är intressant också att när vi startade det här nätverket består av olika föreningar. När vi gör olika aktiviteter och andra, vi började tänka liksom, okej, det som händer i Eritrea, det påverkar hela regionen. Om det händer fred i Somalia, det gynnar hela regionen. Om det gäller också ett problem eller liksom krig i ett land på Afrikans horn, det påverkar också. Så att, hur kan vi liksom tänka solidariskt? Då ska vi tänka tillsammans. Det är inte att det händer ett krig. Det här är somaliernas fel. Det här är eritreans fel. Det här är etiopisk fel. Eller det här är sudanes fel. Utan hur kan vi tänka tillsammans? Hur kan vi se alltså, att vi står för människornas rättigheter. Människornas värdighet på Afrikas horn. Det här tror jag också är de viktigaste liksom, arbetet vi gör. Att, liksom, med andra. Att ändra bilden. Vad har man fått bilden? Även när jag pratar med mina barn och andra ungdomar, vad har ni bild av Afrika? Vad har ni bild av Afrikas horn? Deras bild är mer om svält och krig, problem som de ser genom medias rapportering. Men det finns också andra mycket positiva grejer. I regionen så finns det världens längsta flod, Nilen. I regionen så finns det otroligt massor med naturtillgångar. I regionen finns det Röda havet. I regionen finns det flera alltså, attraktion för turism. För hela världen som kan besöka. Så alltså, det finns massor med positiva händer. Och det finns också stora projekt som sker också på regionen. Och jag tror också det här är viktigt, det här med att påverka Sveriges utrikespolitik. För att jag kan bara ett exempel. När, hur ofta Carl Bildt eller Eva Björling som är handelsminister, besöker regionen? Eller Carl Bildt. Carl Bildt har varit en gång i Addis Ababa i samband förra året, i samband med Forum Economy, liksom där stora möten som World Forum Economy, när de hade möte i Addis Ababa. Men hur ofta, det är de som liksom mer betraktar det liksom biståndsminister. Gunilla Karlsson, hon har varit flera gånger där. Men inte liksom på den nivå att man utrikesminister eller handelsminister som Eva Björling reser till arabiska länder, golfländerna eller de andra rika länderna liksom i Afrika. Utan här betraktas liksom det är bara bidrags. Och det är viktigt att övergå från att vara biståndsmottagare till handelspartner. Och jag tror att nu EU börjar liksom ändra strategin att betrakta regionen på allvar. Även också att behandla regionen utifrån det här regionala perspektivet. Men också den här interna utmaningen, det är också viktigt att om vi försöker liksom befria oss från olika nationalism och tänka liksom regionalt, kan vi vara verkligen medborgare av Afrikas horn. Det är en vision. Jag hoppas att vi kan, som en medborgare på Afrikas horn, man måste vara både medboende och medberoende. Vi är beroende varandra, kulturellt, ekonomiskt, men också medbyggare också. Tänk om den här befolkningen investerar i varandras länder. Det skulle aldrig leda till krig. Jag tror också det här är viktigt. Det här med kultur också. Trots att det finns så mycket likheter, men kulturen kan vara en förenande faktor, men det kan också vara söndrande eller någon som skiljer oss och också konfliktskapande om vi försöker säga att vi har olika kulturer. Men vi ska se på likheterna på kultur. Och ofta finns mycket likheter, men även de här olikheterna, det bara berikar varandra. Nu kommer jag till ämnet, jag har inte glömt det. Det var liksom en liten
bakgrunds om nätverket. Jag hoppas att ni har fått lite information. Vill ni ha mer information kan ni kontakta oss eller mina kollegor där som är aktiva medlemmar, eller också besöka vår hemsida hornofafrica.se. Okej, nu ska jag känner mig här liksom jätteobekväm. jag gillar att röra mig. Så, nu ska jag berätta om den här sagan om den rättvisa kungen eller Afrikansons fredshistoria. Jag är väldigt stolt över den här fredshistorien som egentligen måste vi berätta alla och bära vidare till allmänheten. Jag hoppas att vi kan, några som kan skriva böcker, några som kan blogga om det och några som kan skriva, för att den här berättelsen är osynlig. Det är inte många som känner sig. Och när jag har börjat berätta om den, första gången jag besökte regionen och jag besökte kungens, de här heliga, de här historiska platserna, och efter det, det var första gången jag besökte 2005, och när jag såg den 2005, då har jag sagt, jag kommer, alltså, jag har tagit, kan man säga, ett löfte, jag kommer berätta. Det enda som jag kan bidra med här, att berätta vidare för den här historien till andra, då har jag lovat mig. Och jag kan säga, 2009 så fick jag, kan man säga, respons av den här berättelsen. Det är någon som sa, wow, det här känner vi inte till. Och det här responsen kom från Fryshuset. När jag berättade den här för min vän som heter Arhe Hamad Naka. Han sitter nu i riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Jag berättade om den här berättelsen. Och han för vidare till en svensk press som heter Maria Kjellsdotter. Och den här Maria Kjellsdotter har planerat att göra en interreligiös resa till Syrien. På den tiden fanns ingen arabiska våren, det är 2009. Och hon ville ta muslimer, kristna, judar och göra interreligiös resa. Och frågade hon sin kollega Arhe, vad tycker du om det här? Han sa, det är jättebra. Syrien är jättebra. Syrien är liksom vaggan för religionens dialog. Syrien finns muslimer, kristna, judar. Men varför inte, kan ni inte resa till Afrika? Då sa han, va? Afrika, snälla. Vad ska vi göra i Afrika? Jag säger liksom Syrien, vi ska det här liksom, jag berättar om det historiska liksom. Det är alla religionens valda där. Jag sa, men vi har också en liknande fast i Afrikans zon, framförallt i Etiopien i Eritrea. Då sa han, men vad är det för? Jag känner inte till. Då berättade han den här historien. Och den historien vände riktningen på den här resan. Från Syrien till Etiopien. Så vi åkte 2010 och gjorde en resa. Och jag kommer tillbaka till den här resan och visar några bilder. Men det här också, varför jag berättar den här. Tänk, den här resan, det här projektet kostade 500 000 kronor. Och tog några ungdomar, både muslimer och kristna. Och besökte de här tre heliga historiska platserna. De muslimska, kristna och judiska. Och såg vilken verkligen att den här regionen är verkligen, har varit, är en vaggan för religion och freds. Okej, när vi går in nu, alltså det här är mest, om ni ska googla, liksom, jag tror inte att kommer hitta Afrikans zons, men ni kommer hitta liksom Abyssinien, alltså first immigration to Abyssinia, eller första hydra till Abyssinien. Så i sån term kan man hitta. Men låt mig berätta hur den började, den här resan, och hur blev den här Afrikans zon en freds, vaggan för fred. Det är så här. På 600-talet när islam kom, när profeten Muhammed blev profet, då självklart i Mekka, så han kunde inte liksom utöva den nya religionen. Och många av hans följeslagare var tvungna liksom att dölja sin tro, inte visa. Och då till slut så såg han möjligheten att
Och om ni skulle fara till Abessiniens rike, där det finns en kung under vilken ingen lider någon orätt, och stanna där tills den tid kommer då Gud befriar er från det att ni får utstå. Och det här är intressant, för att på den tiden fanns ju kristna i Egypten, i Syrien, Mellanöstern, det fanns andra, men han väljer just den här kungen, den här kristna kungen, och den här också rike, Abessinas rike. Och varför är det? Jo, för det första, det finns två källor till hans kunskap. Det är uppenbarelse, det han fått från Gud. Det andra är, fanns också mänskliga kontakter, alltså kontakter historiska, både handel och kulturellt mellan araber och Abessinia. Så det fanns ett kontakt, han visste till. Men det var också väldigt stor nyhet, just att den här kungen är en rättvis kung. För det råkar att 40 år innan han föddes fanns också en annan kung som var orättvis. Han var i Yemen, han var på väg att krossa Kaaba-huset. Och det här också finns i Koranen som nämns surat al-Fil, alltså suran al-Fil, som berättar också. Men 40 år senare så kommer den här kungen, och kungen heter Ashama, men ett ord som man liksom mest använder, Nagashi, det är mer arabisk, men jag tror också från etiopisk språk Nugus, det kommer från kung, men araberna kallar Najashi eller Nugus, det kommer, men hans riktiga namn det heter Ashama. Men självklart varje kung som var i Abessina så kallar man Nugus eller Nagashi, vilket betyder kung. Så ni ser inte, så det är inte så långt från Mekka genom Röda havet, Eritrea och Etiopien nuvarande. På den tiden, det är egentligen, om man ser det större perspektiv, det är egentligen dagens Afrikas horn. Och istället för att berätta liksom mer detalj, jag har en filmklipp som jag vill gärna att ni ska se den. Och sen försöker jag tillbaka, sen kan vi ha diskussion och frågor. 1900 efter andra världskriget. Vi pratar om att första artikeln om FN-deklaration, alla människor är födda, fria och lika värde, om rättigheter. Men det här är inte någonting, kanske mänsklighetens någonting nytt för troende människor, både kristna, muslimer, judar och andra. Det har funnits länge sedan. Det här överensstämmer liksom klart och tydligt med människors värld, människors, till exempel i Koran, vers som bara förstärker det här liksom, att människor är lika värde. Människor, vi har skapat er av en man och en kvinna, och vi har samlat er i folk och stammar för att ni ska lära känna varandra. Det är egentligen vår olikhet, det finns en liksom mening bakom det. Samma sak, vi kan också läsa i Mose boken också, själva skapelsens berättelse lyfts fram att alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. Gud skapade människan till sin avbild, som man och kvinna skapade hand om. Så att där finns ju likheter, att man tror både religionerna om människornas lika värde. Och jag tror det som gjorde att profeten att skickade, annars han har aldrig träffat honom. Till och med den här Amr, han är hans bästa vän, och åker till Abessinia och argumenterar för att få de här muslimska migranterna tillbaka. Vi glömmer också i religionskonflikten ofta som målas mellan väst och öst, eller muslimer, kristna eller andra, att liksom vi glömmer att de här alla religionerna egentligen talar om samma sak. De talar om människors släkt, att Gud har hedrat människors släkt. Det är också viktigt med det här med mänskliga rättigheter, att vi är alla lika. Här är också en annan hadith som profeten berättar också. Det spelar ingen roll, ingen skillnad, liksom en arab eller
olika arab, en svart, en vit och så vidare. Varför? Det här olikhet att Gud har skapat oss olika. Det är en av Guds mirakel, en av Guds utmaningar för mänskligheten, att vi skulle kunna lära känna varandra. Och att vår handling egentligen som kan skilja oss, inte vår ursprung. Vi är vita eller svarta eller judar, muslimer, kristna, ateister. Det är inte det. Vår handlingar. Och det står det här faktiskt när man går tillbaka till samhället. Det är handlingen som gör människor. De som gör goda och onda. Där kan vi tävlas. Där kan vi vara ha olika. Men alla är vi bottnar på samma mänsklighetens ursprung. Jag går bara vidare. Det finns många som jag kan bevisa liksom från Koran och andra, men jag vill inte liksom. Men det här är också viktigt, hur ofta när vi pratar om religionsdialog, alltså det finns så stor respekt inom de här abrahamitiska religionerna, så finns likheter där, även om det finns olikheter, men likheterna är mer om de olikheterna. Men det är inte heller också det här unikt. I Andalusien också, både muslimer, kristna, judar, andra levde också sida vid sida. Och när muslimerna kom till Andalusien, alltså islams historia i Europa, det är kanske mer än 800 år, eller mer än 1000 år. Första moskén byggdes i Cordoba i Spanien på 700-talet. Och första kyrkan i Sverige byggdes 1100-talet. Och ändå där finns det mycket intressant att samleva. Men självklart, i vissa perioder också, självklart att man hade misstolkat, man hade missbruk också religionen, både från olika religiösa ledare, muslimer, kristna, för att kunna legitimera sin ekonomiska politiska intresse. Men vi ska inte glömma, vi lever i en värld, och det finns en svensk författare som säger, människorna har inga rötter, människorna har fötter. Och jag tror på det. Om alla som står här, som sitter här, vi tror att kanske vi har våra rötter i Afrika, i Asien, i USA och andra. Men det är ett träd här. En rot eller rötter, eller hur? Men en människa som vandrar, som det är egentligen våra fötter som skapar våra rötter. Titta på Abraham, profeten Abraham. Det sägs att han är från mellan nuvarande Syrien, Irak, Turkiet. Alla liksom krigar, det är han är här, hans begravning. Men vi ser från den delen. Han migrerade till Egypten. Och från Egypten migrerade han vidare till halva arabiska ön. Eller hur? Så han har emigrerat, och han har också barn. Och för både från Syrien och Irak, Turkiet, men också han var i Egypten. Han giftes som en egyptisk. Och sen han lämnade sin familj i nuvarande Saudiarabien. Så vad är hans rötter? Afrika. Ah? Precis. Ja, jag menar liksom, det kan också vara liksom, för att världen, det ser inte ut som den gör nu. Alltså det innebär egentligen migration har skapat de största utvecklingen i världen. Om människan inte emigrerat, skulle vi se den här världen som den ser ut? Alltså emigration har påverkat, har förändrat. Så att ibland vi fastnar i våra rötter, alltså det är inte riktigt afrikan, det är halva afrikan, det är inte riktigt arab, det är inte riktigt svensk, det är inte riktigt europeer. Så jag menar liksom, vi lever i en värld och människan ska vandra fritt. För att Gud har skapat den här juden för människans skull. Tillbaka till det här med fredshistorien. Självklart, det finns också stort problem om man ska prata både i Sverige och men också i Afrikas. Både finns den här islamofobi och som jag kallar också västfobi. Självklart, islamofobi det alla känner till. Liksom rädslan från islam och muslimer. Det kan ske också i Afrikans zon. Med tanke att hur vi såg islam här etablerat sig, blev en del av Afrikans zon. Och kristendom, den äldsta kristendom i Afrika, det kom till Abessinien på 300-talet. Innan kristendom liksom nådde Europa eller andra delar, så fanns ju Afrika. Och därför liksom i västvärlden så ser man till kristendom i Abessinien som en vagga, som en, vad ska jag säga, gå tillbaka till den
antiken, kan man säga, den kristna antiken i Afrika. Det är Abessinien. Och vad händer då liksom, när nu både muslimer och kristna bor på Afrikas horn? Det här kriget mot terrorismen, det har också skapat både islamofobi. Men också, det är något som jag också riktigt västfobi. Jag tror vi, jag brukar säga framförallt många, jag säger så, en del muslimer. Men det kan också en del kristna som bor här, som har rötter från olika delar. Det finns en västfobi, ett fientligt synsätt till västvärlden. Men man glömmer, vad är västvärlden? Västvärlden består av människor som har emigrerat från olika delar av världen. Så att prata om att vara ett fientligt mot väst, självklart. Man ska vara mot orättvisor som sker från västvärlden till andra länder i Asien och Afrika. Men det innebär inte heller också att det här fientligt synsätt ska vara onyanserat, det ska vara generaliserat. För att vi ska inte glömma, vi är en del också av väst. Och då när jag berättade den här historien, så gjorde vi den här resan 2010. Vi hijrade på arabiska att göra liksom igen till Etiopien. Och vi åkte både muslimer och kristna och judar. Och de som gjorde det här, det var organiserade Svenska kyrkan, Reshuset, Census, Resagenterna. Vi har gruppen, som ni ser. Vi hade en imam, en präst, en rabbin och några ledare. Vi hade 8 ledare vuxna, jag var en av dem. Och sen åkte också 28 ungdomar. Eller 20 ungdomar. Totalt var vi 30 med vår egen. Liksom. Och det var 2 veckor skulle vi besöka just den här kungens historien, och som ni såg i filmen. Vi började med Addis Ababa universitet. Jag hade fått mycket intressant historia om, bland annat, jag ska berätta varför jag vill den här bilden, för att just de här, han har berättat någonting intressant historia. Vi pratade om korstågen under Lalibela, en kung av Abessinernas kungar. Så det hände ju liksom korstågen, många europeer skickades soldater till Palestina, Israel, för att liksom angående den här heliga Jerusalem, kan man säga. Och man beordrade den kristna kungen, Lalibela också, att skicka soldater till Jerusalem. Och det var under Salah ad-Din al-Ayubi, den sultan Salah ad-Din. Och han säger, Lalibela, han skickar ett brev till Salah ad-Din och säger, vägar, vi ska inte skicka soldater, för att vi vet den här korstågen är politiskt, vi håller inte med, det är inte religiöst, det är mer politiskt. Men vi vill också att du ska garantera att du ska skydda de etiopiska abessinska kyrkorna i Jerusalem. Om du gör det, så vi kommer inte skicka det. Så han skickar tillbaka sultan Salah ad-Din och säger, jag garanterar att vi skyddar de abessinska kyrkorna i Jerusalem. Och det här brevet finns dokumenterat. Och det här ställena i Jerusalem, det heter Dir Sultan. Fortfarande, om ni och någon av er har varit, eller om ni ska åka i framtiden, ni kan gå och titta Dir Sultan, så du kommer hitta de abessinska kyrkorna som skyddades under sultans tid. Det är inte alla kristna och alla muslimer som deltog i den här korstågen. Här är platsen. Den här. Nu kungens begravning ligger i norra delen av Etiopien. Och det här är hans moské. Det är moskén och sen hans begravning bredvid moskén. Och det är väldigt känt. Det är många i hela världen, många som besöker den här moskén. Och det ligger precis utanför Mekka. Det är en stad, en känd, kan man säga, en provins för norra delen som ligger i Tigray. 25 kilometer från Mekka så finns den här som heter Nagashi. Här kan ni se den. Och här är gruppen. De här 2 prästerna, Maria Kjells dotter och Anders. Sen har vi vår imam säkert som tar bild. Och det här är in i moskén, och det här är grupper, både muslimer och kristna och judar som har åkt. Det här är precis i kungens begravning. Nice picture. Ja.
Sen fortsätter vi vidare också besöka de andra religiösa kristna historiska. Det är också Lalibela. Det är också väldigt en av de stora, liksom, vad ska jag säga, en av världens stora underverk. För att det här är kyrka, det är klippkyrka som har byggt 1200 meter neråt och i form av korset. Och det är kungen Lalibela som blev inspirerad att bygga den här, enligt legenden. Liksom. Han var i Jerusalem, han bodde 20 år. Sen han kom tillbaka, så han blev kung. Så han blev också inspirerad av arkitekturen i Jerusalem. Så han byggde också den här pojken. När man går in, du kan ha blandad känsla. Du känner dig i moskén, du känner dig i kyrkan. All liksom blandning, du kommer hitta det. Jättefin kyrka. Det är inifrån också. Det här är också i Aksum, en annan kyrka också, som heter Mariakyrkan. Det var ju några deltagare som har åkt. Så att när man ser det här, liksom, det är ganska... Man kan liksom, se hur djup det är. Jag har fått betalet. Det här är kungens begravning. Det här är Ahmed Nagashi, hans begravning. Och, hans, och några muslimska emigranter. Det ses också i legenden att kungen konverterade sig till islam och blev muslim. Men han också visade inte sin klass. Han var på det tiden tvungen att dölja sin muslimska identitet. Men när han dog så profeten sa, nu dog han vår broder, vår kung som gav skydd till muslimska. Så att, det är också, och med honom det finns några muslimska emigranter som dog och begravdes i den platsen. Bredvid honom. Det här är hela gruppen. Det här är också en annan pilgrimsfärd som kristna har gjort. Det här också finns intressant också med etiopiska judar. Jag vill använda det för att ena ser flasha, för att det finns olika problematik eller olika. Men det också finns etiopiska judar också. Även om de är få. Många har emigrerat till Israel. Men det finns också några tusentals som bor. Och de finns framförallt i en stad som heter Gonder. Och det här är deras synagoga. Även många av judar som har begravts. Så det finns också en begravning för judar också. Ni ser bilderna. Ja, här sen är tack och med att jag ska...